ser en exceptionellt fin bil här och ur bilen kliver en tjej och en annan tjej far iväg. Förklara lite. Ja, idag så kör vi långlopp. Ja. Idag så tävlar jag faktiskt i den gamla bilen. Emily som kör ordinarie i ITCC Clio Cup. Hon tävlar egentligen i den nya Clio. Okej. Okay. Som hon ska köra med här om ett par veckor på Skövde. Så att det vi gör idag är väl egentligen att få lite varv i oss. Ja. Hur ser teamet ut runt er? Jag ser fyra gentlemän som skruvar som besatta här. Ja, vilka är det? Ja, men det är väl med grabbarna helt enkelt. Just Emil sida av teamet här och åkt hela vägen från Östersund. Oj! Vad var grundproblemet? Föran! Det går bra. Vad är det för team? Oj. Stehand. Stehand? Stehand. Vad kommer det av? Stenqvist Andersson. Aha. Inga missöden så här långt? Vi hade en frontplåt här fram. Men den var ingen bra kyling på. Så vi plåtade ner också. Men den täckte kylan för mycket. Så. Har du kört en timme eller? Nej, jag har kört. Vad körde vi? Kvart, 20 minuter ungefär. Okej. Okay. Vad har vi för team här då? Vad heter teamet då? Mr. Racing. Vad heter vi? Han är vår favoritmek fast han mekar lastbilar. Proper du på här tycker jag. Vilka är det som kör då? Alla kör. Alla kör. Tjejerna med? Nej, inte jag. Verkligen. Det ser ut som camping tycker jag. Det står något på huvudet där. Vad står det? Team? Team Ölhävar. Ja, och det är färdigt åkt här nu. Det är några timmar kvar, men vad hände? Jag fick slut på bromsen. Okej, okay. Ja, då är det svårt. Det finns inga belägg kvar. Ja, nej. Men ni får mäcka lite och komma igen va? Absolut. Bra
månad sedan jag kör. Du, kan du prata? Ja, lite så. Hör du, vad är det som gör att den här bilen går så in i helvete? Det är en diesel. Ja, men varför? Är det något trim eller? Det är lätt då. Ja, jag måste dra. Vad är det som gör att den bilen går så väldigt bra? Dels är det en diesel, åker på vridmomentet. Mm. Och sen har vi satt på lite bättre fjädrar och släta. Ja. Sen har jag köpt långlopp i 15 år så jag vet inte ja. Ställa in grejer. Där kom det. Rutinen. Nej. Vad Team Sprinkler var det? Jajamän. Men hur går det tycker du? Det lät lite udda men det får vi köpa. Ja, vi börjar med kylarslangen gick innan start. Innan start? Ja, så den fick vi tejpa upp och så var det biltema och köpa nya. Jaha. Och sen tappar vi hjul där, annars så går det bra. Ja. K37. K37, för att vadå? Roligt. En adress i stan. Ja. Det är vår arbetsadress. Jaha. Men hörni, vilka är det som kör då? Ja, jag heter Christer. Ja. Så är det kul. Du kör? Dennis. Ja. Micke. Micke. Allihop kör? Alla meckar? Ja. Det är biltävling och då hittar man ju Annie Sil här naturligtvis. Hej Annie. Hej. Hur går det idag då? Ja, men det har gått fantastiskt bra. Det är ju premiären för asfaltkuppen för oss. Mm. Och vi har ju i racingskolan nu ett nybörjarteam. Okay. Som jag är mamma, kycklingsmamma åt. Ah, ja. Jag kan säga att de har varit fantastiskt duktiga. Det är första gången ut på banan. Det är lite nervöst och hur ska det här gå till? Ja. Men jag är jätteimponerad. Alla har kört jättebra. Okay. Det som är lite roligt också det är det att vi hittar en hel del tjejer här i asfaltkuppen. Ja. Både proffs och vanliga tjejer så att säga. Har du märkt det? Ja, och det är himla roligt att de här Clio Cup proffstjejerna kommer och försäsongstränar med oss. Även om det inte går alls lika fort som i STCC. Men det är ändå asfalt. Det är att sätta kurvorna och få till allting. Och sen har vi våra rattmuff-tjejer som kommer från gruskuppen och gör asfaltspremiär. Så att det är en rolig blandning och att de kommer hit och kör. Ja, fantastiskt. Det är bara att öka då. Ja, jag ska heja på mitt lag. Vi satsar väl att komma i mål i alla fall till att börja med. Ja, tack. Kan du se lite hård ut?